Antojenko ser upp med honom. Han är visserligen ensam där bland fyra svenskar, men han håller i pucken och han gör det skickligt. Får applåder. Nummer 18, Oleg Antojenko. Skott mot Salo som schabblar. Salo schabblar in. Vitryssland gör 4-3, 17-36. Jag tittar på klockan. Det är 10 sekunder kvar. Vitryssland kommer att klara det här. Näslunds skott är för enkelt. Vitryssland besegrar Tre Kronor. Vitryssland slår ut Tre Kronor.